Oh, byter om här. Det... Nu har vi klätt upp oss ganska ordentligt. Det ser ganska snyggt ut tycker jag ändå. Ser verkligen ut som en riktig jävla tönt. Men det är nice. Vänta, vill den här bitchen slåss nu också? Så du handlar kläder i 5 timmar och nu vill du slåss. Kom igen. Hammarstrid. Kom igen, bitch. Kom igen. Hammare. Kom tillbaka hit. Du kan inte handla hela klädbutiken och sen skita och betala. Kom hit. Ja. Så, där. Hur känns det nu? Hon betalade inte för den här jackan. Det gjorde hon inte, hon bara drog. Se, jag vet vad som gäller. Fuck. Jesus Christ. Jag ville bara klippa mig. What the fuck, jag ville bara klippa mig. Ta det lugnt, ta det lugnt. Sorry, det var inte mer igen. Ta det lugnt. Åh, oh, shit. Låt mig gå in och klippa mig. Kom igen, låt mig gå in och klippa mig. Så, jag är inne nu. Klipp mig fort. Klipp mig. Jag har inte tid att prata, klipp mig. Kom igen, makeover, kom igen. Åh, oh, shit. Jag lever, jag klarar det. Åh, oh, shit. Så vad ska vi ha för någonting? Jesus Christ, vad fult. Det ser ut som en morot. Men vi kör på det här. Let's go. Som en morot. Let's go. Ingen kommer märka mig. Jag kan smälta in vid grönsakerna i affären. Åh, grymt. Ingen kommer se mig där. Okej, ha det bra. Tack så mycket. Nu ska jag förmodligen gå ut och bli mördad, vilket är fett läskigt. Men jag är redo. Eller har de gett upp här utanför? Jag tror de... Åh, shit! Hon stod med min i hand. Kom igen, ditt psycho. Åh, oh, så jag antar att de inte hade gett upp då. De stod och väntade. Ah, ja. Den här gången är jag redo. Okej, okay, bitch. Dö! Jag skiter om jag dog själv. Jag fick det. Åh, oh, Jesus Christ. Det där var intens. Men ifall någon får för sig att hjälpa till, så dags för dig att dö också. Så kom gärna. What the fuck, du laggade ner hit. Och det är du, din galne fan. Vad händer? Teleport. Teleport hacks. Okej, okay, dags att fly. Men hur ska man kunna skjuta någon som flyger runt så där? Åh, shit, vad gör du, bitch? Vik häran. Eller dö. Kom igen! Shit, det är inga skott kvar. Fan också. Kom igen, bitch! Jag tänker mörda dig med min AK. Åh, oh, nej. Det ser inte bra ut. Det ser inte bra ut. Rulla! Åh, oh, shit! Nej, låt mig vara. Vik häran. Kom igen, bitch. Vad ska du... Åh, shit! Han spånar här uppe igen. Fuck, vilken dålig timing. Var han tvungen att göra det nu? Var han tvungen? Va? Hur kom hans helikopter upp dit? Det är något fel på den här servern. Hans helikopter var i vattnet. Åh, nu är det någon som fuskar igen. Kom igen. Hans helikopter var i vattnet. Och där är han. Nu jäklar. Fuskar med sniperskott i huvudet, bitch. Sådär. Sa jag där. Nu kan... Ingen mer fusk. Åh, oh, nej, det här ser inte bra ut. Se om man vågar utmana mig. Kom igen, hammarstrid! Ja! Yeah! Jag antar att det är ett nej. Hoppa på, hoppa på. Let's go. Mot nya tider. Nu jäklar. Vad ska ni nu göra? Oh shit, det är fast här. Vänta, vänta. Inte än. Paus. Nu jäkla bitch, jag har fyrhjulig. Nej! Snälla. Kom vi. Okej, okay, glöm fyrhjulingen. Vad ett vanligt misstag. Jag har helt glömt bort att det är helt omöjligt att köra fyrhjuling mot någon som är mer tryhard än en tryhard som uppfann tryhard. Åh, oh, nej. Åh, oh, dö snälla, kom igen. Han dog tror jag. Bara för säkerhets skull ska vi slå lite mer. Sådär. Det här är min butik nu. Välkommen till Utters butik. Alla som kommer in hit kommer dö. Oh shit. Men jag har en helikopter dock. Varför har jag inte tänkt på det? Åh, oh, vi tar helikoptern. Fuck yeah. Låt mig ta helikoptern som magiskt sett klarar sig. Jag vet inte hur den här klarar sig helt enkelt. Men den gjorde det. Jäklar, ska vi göra kamakas. Oh, kom igen bil.
Fuck yeah! Give me... Ur vägen! Ja, oh, vi måste upp hit, kom igen! Nu jäklar! Nej! Fuck! Det är lugnt, det går som planerat, det går åt helvete, fuck! Var är han? Vart gömmer, där är han, nu jäklar! Kom hit bitch, jag vill ha dina pengar! Du kan inte komma ifrån mig, jag har jagat dig i typ all evighet. Nu jäklar, jag måste få mig maskinpistol. Kom igen, episk biljakt! Oh shit! Var fan är han på väg någonstans? Han vet att han inte, han kommer inte komma undan. Det är dags för sticky bombs. Fuck! Kom igen! Kom igen! Ah, han är för snabb! Nu, vi har honom. Kom igen, bil! Gasen i botten! Ur vägen, folk! Ett viktigt arbete jag gör här, kom igen. Åh! Fan! Han är för snabb! Nu är jag trött på den här jäveln. Kan jaga, han är så 45 år! Jag kommer få honom! Här är han! Min fucking bitchen! Han åkte in i sitt garage! Han åkte in i sitt... Åh, jag kommer aldrig få tag på honom. Jag kommer aldrig få tag på honom. Ge mig tacos! Jag sa åt dig att du skulle ge mig en tacos och du gjorde inte det. Skyll dig själv.